Kajsa Rosén, föreslagen ifrån valberedningens håll som ordförande för dels då Leksands IF Ishockey AB och Leksands IF Ishockey, den ideella föreningen. Men innan vi går in på det så tänker jag, för de som kanske inte riktigt har full koll på dig, kan du berätta lite kort vem du är? Ja, absolut. Nej, men Kajsa Rosén heter jag och jag bor här i Leksand sedan 20 år tillbaka ungefär. Men jag är också född här, men jag hann med några år utanför Leksand innan jag valde att komma tillbaka. Då. Jag fyller 50 i år, har en familj som bor här i närheten av ishallen med två stycken grabbar som numera också är utflyttade. Så nu är det jag och min man som huserar hemma på Siljansvägen där. Så då finns det tid i alla fall till styrelseuppdrag? Ja, men det är lite långtråkigt ibland på kvällarna, det måste jag säga. Mm. Leksands IF då, som du beskriver, du har... Ja, men var du verksam i byn länge och sådär, men just föreningen, vad betyder den på något sätt och vad har du för relation till Leksands IF? Ja, men jag kan väl säga att vi flyttade ju hit på grund av Leksands IF, då min man på den tiden, han gjorde faktiskt ett år i Leksands IF, så det var anledningen till att vi flyttade hit, och eftersom jag hade mycket anhöriga här och sådär så tyckte vi att det var ett bra ställe att bo på och vi var ju också båda två väldigt liksom kära i Leksands IF. Det är ju ett väldigt starkt varumärke och jag som har jobbat mycket med kommunikation i min karriär tyckte att det var jättespännande. Och ganska snabbt blev vi ju indragna här på ishallen liksom i olika roller och sådär. Sen kan du väl bara säga att sen har jag aldrig gått ut. Liksom. Jag tycker att det är väldigt kul att vara här och jag älskar liksom det engagemang och den entusiasm som man alltid möter innanför de här väggarna. Berätta lite hur det har tätt sig i vardagen för din del. För du säger att du har ju varit här i huset i olika roller under en längre tid. Berätta lite där kring. Ja, absolut. Nej, men jag har ju både varit förälder i olika lag där mina pojkar har spelat och då har det ingått liksom tjänst i korvkiosker och sekretariat och ja, både det ena och det andra liksom. Men jag har ju också aktivt jobbat i styrelsen i någonstans 12 års tid, både i den ideella och i bolagets styrelse under olika perioder då. Och det är väl för att jag har känt att jag har kanske inte haft så mycket att bidra med vad gäller... Jag hade haft svårt att träna ett lag, i alla fall över U10 tror jag. Men här har jag väl känt att jag har kunnat bidragit på något sätt till Leksands IF och samtidigt har fått haft det väldigt, väldigt roligt. Och i det styrelsearbetet, som du säger, du har ju erfarenhet ifrån båda styrelserna. Hur upplever du det arbetet som du hittills har hunnit vara med på där i styrelsen? Nej, men jag tycker att det har ju skett så himla mycket med den här organisationen under de här åren. Så jag skulle vilja säga att i början, då var vi som styrelse ganska operativa i till exempel den ideella föreningen. Vi hade väldigt lite anställda som jobbade då till exempel med ungdomssidan. Och då krävdes det att styrelsen också jobbade mer operativt än vad som krävs idag i den ideella styrelsen. Då. Så det har skett mycket förändringar under de här åren. Och Leksands IF som organisation har ju också mått olika under de här åren. Det har funnits tidsperioder då vi har kämpat månad för att säkerställa våra löneutbetalningar. Och sen har det funnits andra perioder som jag tycker de här senaste 4 åren har varit liksom en väldigt bra bild av, där vi har rört oss konsekvent framåt och skaffat oss bättre och bättre förutsättningar på många olika områden. Så det känns som att det är ett väldigt fint avstamp att göra just nu för att ta Leksands IF till nästa nivå. Och som vi ju var inne på inledningsvis, du är ju föreslagen ifrån valberedningens håll till ordförandeposten i både den ideella föreningen och i Hockey AB. Hur ser du på att vara nominerad först och främst? Ja, men jag är väldigt glad och ödmjuk över att jag är nominerad. Jag tycker det känns jättekul. Och skulle tycka att det var jätteroligt att få ta sig an den här uppgiften, såklart. Liksom. Så är det.
Och sen som du är inne på så är jag nominerad till båda posterna. Och det var också en förutsättning för mig i den dialogen som jag har haft med valberedningen. Att man ville jobba speglat då. För jag tror att det är en jätteviktig förutsättning för att ta Leksands IF till nästa nivå då. Mm. Kanske är svårt som medlem och som gemene man som följer Leksands IF och kanske var riktigt insatt i vad skiljer sig i den ideella styrelsen, vad skiljer sig ifrån AB-styrelsen och aktiebolaget. Mm. Du som ändå har den erfarenheten och rutinen, berätta lite kort ur ditt perspektiv hur det här skiljer sig åt. Mm. Nej, men vi har ju haft en ganska liksom tydlig uppdelning med vilka frågeställningar vi har jobbat med i föreningen kontra i AB. Och i AB så ligger ju hela den professionella sportverksamheten. Och det är också AB som har den största omsättningen i pengar. Och i föreningen så jobbar vi med ungdomsfrågorna, med den utvecklingen. Vi jobbar också med ägardirektivet eftersom det är föreningen som ju är majoritetsägare i bolaget. Vi jobbar med hur vi ska vara ett attraktivt varumärke som ska få fler medlemmar till Leksands IF. Och givetvis också med dialogen med övriga intressenter runt omkring. Liksom. Och i bolaget så är det ju den professionella sportsliga verksamheten som bedrivs. Och där har vi också fastighetsfrågorna eftersom Leksands IF också äger sin egen fastighet. Och min uppfattning är väl liksom att det är ju inte helt vattentäta skott mellan de här två olika delarna. Utan alltihop sitter ju ihop. Liksom. Och därför är det också ändamålsenligt att bedriva styrelsearbetet speglat. Jag tänker på en sån sak till exempel som att i vår ungdomsverksamhet så jobbar vi ju med att ha en bred ungdomsverksamhet som kan vara tillgängliga för alla. Men vi skapar ju också och driver fram spets. I det. Och lyckas vi driva fram spets, då kan vi också tjäna pengar på det. Vilket såklart är oerhört intressant. Och därför är det ju väldigt intressant för bolaget att vi driver en bra ungdomsverksamhet som kan generera spelare till den professionella verksamheten. Men som också ger ett bra avtryck här i samhället. För vi är ju en jättestor samhällsintressent i Leksand. Mm. Och som du säger... Men en förutsättning kanske för din del när du ändå tackade ja till den nomineringen att just att spegla styrelserna. Om du går in lite på hur det där kanske kan te sig praktiskt. Hur ser du på, vad är liksom vinningen rent praktiskt då, och arbetsmässigt i styrelserna vid en speglad styrelse skulle du vilja säga? Ja, nej men dels så kommer det ju inte att krävas någon informationsöverföring mellan de olika styrelserna. Så det är ju en frågeställning. Jag tror också att det för organisationen kommer att innebära en väldigt tydlig förenkling i styrningen och ledningen av organisationen. För även där så sitter ju frågeställningarna ihop. Vi har ju än så länge inte så många anställda i Leksands IF som vi kan ha helt vattentäta skott, utan vi hjälps ju åt med väldigt många olika uppgifter. Så det tror jag är en förenkling. Organisationen när man kommer till styrelsen kan möta en styrelse istället och förbereda underlag för en styrelse istället för till två. Så det blir färre möten för organisationen och också en tydligare ledning tror jag. Man kan vara lite snabbare i besluten också. Så det tror jag också är en fördel. Liksom. Sen får man inte glömma att det finns väldigt mycket som vi måste jobba med utanför styrelsemötena också. Styrelsemötena är inte den enda liksom, ledningen som en styrelse jobbar med. Utan jag ser också framför mig att i en speglad styrelse så måste vi jobba med arbetsgrupper och kommittéer kopplat till väldigt många frågeställningar där vi vill liksom driva Leksands IF framåt med ännu högre tempo.
Liksom. Och i de arbetsgrupperna, i de kommittéerna, så tänker jag i alla fall att vi vill ta tillvara alla de ideella krafter som finns kring Leksands IF och som har kompetens inom de här olika områdena. För att till exempel ha en arbetsgrupp eller en kommitté för hur blir vi den bästa ungdomsverksamheten i Sverige? Liksom. Hur säkerställer vi att vi har ett jättegott erbjudande till våra medlemmar och så vidare? Liksom. Nu är det ju ett tag sedan det ordinarie årsmötet för ideella föreningen och årsstämman för bolaget. Det var ju den 26 juni och det är inte så långt kvar innan vi ska återuppta de årsmötena. Årsmötet för ideella föreningen den 15, årsstämman för Leksands IF Ishockey AB den 21 augusti här nu då, så det är inte så långt bort. Lite kort bara, hur har tiden varit sedan mötena ajournerades här i juni för din del? Ja, men för min del så har det inneburit att vi har haft ett möte där vi har samlat olika intressenter och på det mötet så deltog jag bara för att berätta hur jag såg att man skulle kunna jobba då med speglade styrelser. Och i övrigt så har jag haft en dialog med valberedningen inför mötet nu då, den 15 augusti. Men annars så har jag haft semester, njutit utav vädret här hemma i Sverige och ja, bara försöka laddat med energi. Liksom. Mm. Vad ser du som det viktigaste när vi återupptar årsmötet den 15 och årsstämman den 21? Mm. Jag tycker att det känns väldigt viktigt att vi kan bidra med att ge så mycket information som möjligt så att man, när man väljer att delta på årsmötet för föreningen, så har man möjlighet att komma dit välinformerad. Det tycker jag är viktigt. Mm. Och inför det ordinarie årsmötet i juni så var det ju en hel del debatt inför det i många olika medier. Mm. Och det var mycket diskussion inför det mötet. Hur ser du på det här som har varit runt omkring, kanske framförallt det mötet och naturligtvis inför mötet som kommer? Mm. Nej, men alltså, jag tycker det är jätteviktigt att vi har en dialog. Det tycker jag är roligt att vi har haft en dialog nu och ett engagemang. Och sen tycker jag det är viktigt att var och en av oss som är delaktig i den dialogen funderar över hur vi gör det också. Så att man hela tiden har en konstruktiv anda liksom, och ändå söker samförstånd. Det tycker jag är viktigt. Mm. En annan aspekt, tänker jag, i valberedningens förslag som läggs inför mötet och som lades inför det ordinarie årsmötet i juni, det är ju att det är flertalet kvinnor som är föreslagna i den styrelsen. Mm. Så kanske det, med handen på hjärtat, inte har sett ut genom alla år i Leksands IF och många andra styrelser också. Mm. Hur ser du på den biten? Mm. Nej, men jag tycker att det är ett viktigt steg som vi tar. Liksom. Riksidrottsförbundet är ju väldigt tydliga med att till 2025 så ska vi i svensk idrottsverksamhet liksom försöka ha 40% av det underrepresenterade könet då, i liksom alla ledande funktioner. Liksom. Och vi har ju gjort analyser av Leksands IF under föregående verksamhetsår. Och då kan vi se liksom att till exempel i den operativa organisationen så har vi en ganska god och hög grad av liksom jämställdhet. Medan till exempel att tittar vi på ledarsidan så är den väldigt låg. Och så har det också, precis som du säger, sett ut även i kanske både styrelser och valberedning historiskt. Då. Så det är viktigt att vi också försöker ta de där stegen nu så att vi kan leva upp till det som Riksidrottsförbundet önskar sig till 2025. Och jag tycker också att det är jätteviktigt för att idrotten ska ju vara inkluderande och tillgänglig för alla. Och då måste vi ha jämställdhet på alla nivåer. Mm. Kanske svårt att svara på varför du är föreslagen. Det är väl mer en fråga för valberedningen. Mm. Men om vi kanske mer ser det som vad du kan bidra med, vad du känner att du kan kliva in i ordföranderollen med för kompetens och engagemang. Vad skulle du vilja säga då? Nej, men då
skulle jag vilja säga så här, att mitt engagemang för Leksands IF det är väldigt stort. Och min glädje att jobba med de här frågorna är också stor. Jag tror och hoppas att jag har kompetens att liksom tänka vad behöver Leksands IF om 3 och 5 år. För det är de glasögonen som jag skulle vilja att vi har på oss nu. För jag vill ju att den här ishallen ska stå kvar här om 5 år och ha en ännu mer blomstrande verksamhet än vad vi har idag. Och då tror jag det är viktigt att liksom kunna driva och hjälpa organisationen att ha det tidsperspektivet också då. Mm. Så avslutningsvis, vad vill du ändå skicka med till alla medlemmar som förbereder sig inför återupptagandet av årsmötet den 15 augusti? Ja, men tack för ert jättestora engagemang. Och låt oss veta, liksom, låt organisationen veta om ni saknar information för att kunna komma till mötet välinformerade. För det tycker jag att vi ska kunna bidra med.